Så jag har varit ganska lugn och faktiskt haft det ganska bra. Det är inte så himla stor skillnad mellan coronaisolering och isolering på häkte och arrest. Och de har varit otroligt hyggliga här i Uppsala och snälla, och det behöver man verkligen, för att det är lite jobbigt ändå att vara inlåst. Och ibland kan man förtvivla lite grann och tänka, kan det bli så tokigt så att jag får fortsätta sitta häktad? Och så. Och jag har faktiskt också hunnit med att skriva en bok under min tid som frihetsberövad. För hand på papper har jag skrivit 150 sidor. Det trodde jag aldrig att jag skulle vara mäktig. Aldrig någonsin. Så nu ska jag bara skriva in den i datorn och försöka få ett förlag som kan ge ut den. Och den handlar om det här fallet från början till slut, kan man säga. Och den handlar om vad jag tycker är problem i rättssystemet i sådana här fall. Och den handlar om lite reflektioner som är både juridiska och lite halvfilosofiska. Och den handlar om hur det är att sitta inne. Så den lämnade jag faktiskt till polisen i morse, manus på den, så att de skulle ha den som en del i utredningen.